Innan vi går in i videon så vill jag bara säga att jag har lämnat en straw poll nere i beskrivningen där ni får rösta på vilken match vi ska reagera på imorgon. Ska det bli Hammarby mot Elfsborg eller ska vi köra City mot Tottenham? Kommentera jättegärna där nere. Tja allesammans, välkomna till en helt ny video här på kanalen. Och som ni antagligen har sett på titeln så ska vi alltså reagera på en allsvensk fotbollsmatch idag. Vilken det är har ni också sett på titeln. Det är alltså dags för Malmö att ta emot Göteborg. Välkomna. Det här är två lag som är väldigt historiska och kommer att vara det om några år. Jag menar ju såklart att Göteborg var väldigt framgångsrika under 80-talet där någonstans. Och sen har Malmö nu kommit igång under 10-talet. Och det är en otroligt, otroligt spännande match faktiskt. Ett klassikermöte, ett möte som egentligen kan sluta lite hur som helst. Och det är mellan två rivaler som kanske inte uppskattar varandra mest i allsvenskan. Om vi ska ta en titt på båda de här säsongerna så kan man ju lugnt säga att Malmö har haft en bättre utav. De inte bara att de leder serien efter 14 spelade matcher, de har också gått vidare till CL playoff här och ska köra sin första match mot det bulgariska laget. Namnet på det är oklart, men de ska möta dem på tisdag. Två matcher ifrån ett gruppspel helt enkelt. De kommer hamna i Champions League om de går vidare därifrån och i Europa League om de åker ut mot det laget. Så oavsett vad som händer de matcherna så kommer de gå till Europa gruppspel och det är någonting som Göteborg inte kommer få smaka på i år och förmodligen inte nästa står heller, så det är lite olika syn på de här lagen för tillfället, men de är ju två lag som kan vara bra. Ja, Malmö har ju faktiskt gjort ett fantastiskt fint transferfönster då de har sålt Marco Johansson, köpte in Degerfors första målvakt Iwara, Martin Olsson som vänsterback nu när Knudsen är skadad resten av säsongen, har köpt in någon peruisk landslagsman. Det är liksom en värvning som få lag allsvenska kan göra om inte bara Malmö liksom. Så de har gjort ett fantastiskt fint fönster och fått in fina spelare som kommer förstärka på de olika positionerna, speciellt när Martin Olsson, om han är skadefri, så är det en otroligt fint nyförvärv för ett Malmö. Göteborg däremot tror jag bara har gjort ett nyförvärv. Ni får gärna rätta mig om jag har fel, men de köpte ju in en mittback under deadline day som har kört i Värnamo om jag inte misstar mig. Och är det jag har sett en stor mittback som förmodligen kommer göra någonting bättre i Göteborg liksom. De har haft otroligt svagt defensivt den här säsongen och har vänt, kommit in och så här, men det har inte riktigt funkat ändå. Så ett till nyförvärv där, kanske kommer förstärka upp det mer, vi får se. Nej, men jag har faktiskt inget mer att säga. Så nu rullar vi in i dagens match mellan Malmö FF och IFK Göteborg. Kör vi. Glöm inte att prenumerera på kanalen och när du är ändå igång så kan du prenumerera på andra kanalen. Länk till den ligger ner i beskrivningen. Ge mig 5-5 nu. 5-5 vill jag ha. Nej, men om jag ska vara lite ärlig, jag tror att det blir en... Fan vad högt det är. Hallå! Jag tror faktiskt att det kommer vara en match med mycket kamp som vi ser här i första läget då Eriksson trycker ner Akip. Men jag tror att det som sagt kommer bli en väldigt närkampig match med mycket dueller och sånt här. Men att Malmö till slut drar det längsta strået. Jag tror dock att de lyckas inte hålla nollan utan Göteborg får in en balja. Men ja, ett mer mål utav Malmö, det vill säga 2-1 tror jag det blir. Och att Berg gör mål samtidigt som Christiansen och Jolak gör mål. Men jag hoppas att det ska på 5-5. Målvakten gör mål. Ah, han drar ju tröjan men straffar inte. Oj! Såg inte någonting. Förlåt, jag kollade telefonen. Fan. Alltså han kör... Ja. Alltså, vad är det där för tackling liksom? Går på boll istället. Oj! Han är så fucking äckligt bra alltså. Han är ju äckligt att se att Malmö har sådana här lirare alltså. Jag fattar inte vad den här killen gör alltså. Nu läser Colak spelet jättebra, men alltså vad gör han? Vilket jävla avslut alltså. Göteborg alltså, ja. Kan man lita på dem? Nej. Jag sa ju det lite i början, de har fått in Oscar Wendt för att förstärka försvaret. Men alltså, han har inte gjort jättebra insatser. Och det där är ju ett sådant såklart.
Och sen är Anestis lite klantigt att gå ut där, men det är klart han ska göra det när han får en pass emot sig. Men... jag vet inte fan, dåligt som in i helvete av Göteborg. Bra uppfattat av Colak. Kolla den här frisparken, Seven. Kolla den här frisparken. Oh, vilken frispark. Det är skrämmande att se Malmö just nu faktiskt. De har kört en match i veckan också, det är inte Göteborg. Åh, kom igen, Siktor. Åh! Vad fan händer? Bra för matchen. Malmö har varit helt överlägsna. För Göteborg innan en tattaboll. Skada. Borta hela säsongen. Oh, vad han springer. Oj, vilken brytning. Ja, de är så jävla effektiva alltså. Det är helt sjukt alltså. Främmande hur snabbt de kommer på kontringar och sånt där. Fan, vi har trott Beima och Christiansen hela tiden. Jag ser inte skillnad på dem. Nej. Jättebra första 20, sen när matchen bara... Runder bort att min tippning ser jävligt bra ut. 2-1 till Malmö och sen Berg och Colak och Christiansen ska göra mål nu. Då sätter jag hela den. Men ja, ni alla vet vilket lag jag håller på. Jag behöver inte säga det så mycket. Så för mig så ska något lag vinna så är det... skulle vara roligare om det är Göteborg faktiskt. Men med tanke på att jag inte gillar Göteborg så mycket så vill jag att det ska bli kryss. Så de inte... Nej, men vad gör du, jävla sopa? Jag vill att det ska bli kryss typ helst. Så ge mig 5-5. Han bara, nej, jag ska inte ha gult. För fan vad flyt de har alltså. När ska han lämna egentligen? Kan någon säga det till mig? När lämnar Ahmed? Ja, jag kan inte få full pott tydligen. Åh, får vi se den här killen också. Då ska jag rikta mitt fokus på benen. Han har inte jag sett det innan, så det blir kul att se han spela faktiskt. Oj! Fan. Men vad gör han? Det här är ju bra för de andra i toppen om vi säger så. Och som jag tror att Malmö kan bli jävligt farligare i hösten så är det bra att de börjar ta på poäng liksom. Så jag tackar inte nej till det här, men samtidigt vill man att det ska fortsätta gå dåligt för Göteborg, så jag skulle inte bli jätteledsen om det blir kryss heller. Men en vinst för Göteborg, det tackar jag faktiskt inte jättestort nej till faktiskt. Absolut inte. Det är roliga med Malmö är, de kan vara hur bra som helst de vill ute i Europa. De kan ha så mycket pengar de vill. De kan värva in vilka spelare de vill. Men samtidigt så torskar ut matchen slut. Men de ligger under mot Göteborg som har varit otroligt svaga den här säsongen. Och det kanske förstör min hypotes om att Malmö kommer att dominera svensk fotboll inom 10 år. Vilket jag fortfarande tror. De kommer inte åka ut. Alltså de kommer fortfarande ligga i toppen under... minst 10 år till i alla fall, men de kanske inte kommer vara så dominanta som jag trodde, så jag gillar allsvenskan, alltid gjort kommer alltid göra. Konstigt faktiskt, Malmö borde vara som PSG eller Bayern är liksom i sina ligor, helt överlägsna, så ja, det är intressant faktiskt att se sånt här. Nu har de haft en match i benen också, absolut, har en match på onsdag igen tydligen, jag trodde det var tisdag, men onsdag tydligen, och måste ju vila spelare för det, så de kan ju inte gå fullt ut heller såklart. Men det är intressant faktiskt att se. Men liksom tar man sig till Champions League, då hade jag varit Malmö supporter, hade inte jag tackat nej. Så hade inte jag blivit jätteledsen om det blir liksom inget SM-guld på det. De har fortfarande gjort en fantastisk fin säsong. Så ja, Champions League hellre än SM-guld om jag får säga mitt. Sen får ni tycka vad fan ni vill. Men man vill vinna båda. Nu kommer Göteborg bara backa hem alltså. Det kommer vara full fokus hem nu. Alltså först viftar han och sen får han. Det ser ut att göra lite ont, men först viftar han och sen håller han på och petar ansiktet. Bra hörna. Nej. Oj. Oj. Nej. Hur fan om han hade gjort mål där alltså. Shit. Malmö med trebackslinje. De kan vinna borta mot Rangers, men hemma mot mittenlaget Götet så blir det tufft. Det jag såg av han, det var, jag sa att jag skulle analysera han lite mer än de andra spelarna på planen, och han gjorde det ändå helt okej. Hans hörna där var bedrövlig, men sen gjorde han något fint där efter en tunnel bland annat och sådär, så han är ju klassspelare. Förmodligen kommer att vara för bra för allsvenskan. Nu har han försökt här.
Håll i nu, Götet. Gå inte för det. Håll i nu. Vinner Malmö den här, då blir jag jävligt förbannad, ska jag säga det. Bra, Biran. Älskar dina långpassar, alltså. Alltid gjort. Det ska vara kort där, domaren. Måste ge kort i det läget. Fega inte, domaren. Doma! Hade det stått 2-1 till Malmö så är man 2-2. Det är en annan grej. Men nu är det ändå så att man släpper in och man har ledningen trots att man har blivit helt utspelade. Så lite annorlunda är det, men fortfarande kryss ska man ändå vara nöjd med om man är Göteborgs supporter. Bent, nu måste du vända det här till något positivt. Och jag la den. Det är sant. Har vi VAR i Allsvenskan? Det som händer. För vad? Och när fan har vi VAR i Allsvenskan? Ja, men det är ju utanför för fan. Det är det sjukaste jag har varit med om. Hur fan vad tur de har, alltså. Alltså det är solklart rött. Det är solklar frispark för det utanför. Men jag fattar inte. Ska man inte döma direkt? Jag vet om man kan få hjälp, men då måste ju han vara 100% säker på att det är straff. Ja, jag tackar inte nej till att Malmö torskar, men alltså, ska ju vara rätt också, eller? Alltså det är så jävla sjukt, alltså. Ja, jag tror han sätter den här. Det är så här. Han sätter varannan, har jag förstått. Han missade förra, han satte innan mot Häcken, sätter han nu. Ja, helt sjukt, alltså. Det är den oförtjänaste vinsten jag sett. Aldrig sett ett lag med så här mycket tur. Men det är mot Malmö. Det är 3 poäng som försvinner, 1 poäng också. Det här gör att AIK kan gå upp till delad poäng med Malmö. Då också har Djurgården också en match som de kan dra ifrån. Men jag kan säga så här, Karman kommer komma tillbaks, men ja.